Men det var väl just att man fick den här bilden av att ja, men vi är de lyckligaste, de mest kärleksfulla paret i hela Sverige. Och det är vi ju också, absolut. Men det finns ju en sida där vi precis som alla andra kämpar och jobbar med olika saker. Och här har vi ju en bipolär sjukdom som påverkar oss bägge två och hela familjen. Om vi börjar med att försöka förklara hur det är att leva då, Gustav, med bipolär sjukdom. Vad skulle du säga? Ja, alltså för mig har ju faktiskt dagarna gått upp och ner. Kanske sedan jag var 25-30 år. Och alltså, så under en och samma dag så går det verkligen upp och ner många gånger. Och det där, jag är ju så van vid det. Men det är också tröttar ut jättemycket. Och det kan ju alltså vara allt ifrån att man känner djupaste sorg till faktiskt största möjliga lycka också under en och samma dag. Och det där kan man ju på något vis. Alltså, det där har jag lärt mig att leva med på något vis. Jag vet inte om du tänkte så mycket på det i början. Jo då, det gjorde jag absolut. Okay, ja. Visste du vad det var? Ja, i och med att Gustavs båda föräldrar hade en bipolär sjukdom så fick jag ju en ganska snabb insikt i vad det var för någonting. Och du drabbades ju alltid av vårdepressioner. Det har du ju alltid haft liksom. Mm. Och sen så blev de där liksom högre och djupare, högre. Alltså de här svängningarna har liksom blivit kraftigare ju äldre vi har blivit.